Ja, det kanske inte riktigt ser ut som en teaterverkstad, men det är precis vad det är. Här hjälper barnen till att forma en teaterföreställning för en dansk turnéteater. Tanken är att de vuxna spelar upp en pjäs som de testar på barnen på Dunkers i Helsingborg. Det handlar riktigt mycket om att se på reaktionerna och det är ju dejligt när man blir bekräftad i att vi har samma humor, till exempel. Både danska och svenska barn, och också vuxna och barn. Man får se en massa skådespelare. Vill du bli skådespelare själv? Nej. Varför inte? Det Det är lite läskigt. Läskigt eller inte, barnen fick i alla fall testa på att spela lite teater. Här visar de vilket som egentligen är världens farligaste djur. Projektet är ett samarbete mellan Helsingborg och Helsingör och ska integrera just svenska och danska barn. Det pratas ju lite danska här, förstår du danska? Ja. Inga problem att förstå? Nej. Pratar du danska själv? Nej, min pappa är halvdansk.